mellan perioden. Leo Rhodes över till Harrison Karlsson. Tar sig över röd in i zonen. Kjerovski på andra sidan tappar lite på kontroll. Leo Rhodes skjuter i mål. Det är 2-5. Leo Rhodes från backposition. 2-5. När vi snart spelat 13 minuter av den här andra perioden. Även Rhodes första mål och poäng den här säsongen.